gått halv, då har man 10-15 hästar. Thank you.
kolla bara hur snett du bultar och kolla så att det är tryckt lite. Och det som det sen kan vara är en bromsplatta. Ja, då är det en bromsplatta eller ett hjullager. Vi uppskattar inte att det kommer tre bilar i beredd in i chikanen. Tackar. Chikanen kommer att avslöja. Det går lite fort. Utan den bilen som har stått där på en liten udda väg ut, så att uppsikt, det är gul flagg, kör försiktigt och ha uppsikt och se ni bilar med blinkande saker, så ta det extra försiktigt och superförsiktigt i chikanen, för där har vi folk som springer och jobbar. Era styrstag går av precis när som helst, det har hänt förut och kommer att hända igen, och då vill vi att ni har så pass låg fart att ni kan få stopp på skylten. Okej, kör försiktigt! Slangen ska jag stänga.
följare.